Varmt välkomna till Svenska kyrkans monter på bokmässan och i människanscenen. Här är det författarsamtal under 4 dagar. Känner ni att ni inte hinner med alla samtal så finns de bandade både som podd och som film via Svenska kyrkans hemsida. Nu handlar det om en alternativ atlas över Österbotten. Prästen Cecilia Nyholm ska samtala med låtskrivaren Mattias Björkas. Varsågoda. Välkommen Mattias Björkas. Du är musiker, du är sångare och du är låtskrivare i Vasas flora och fauna. Och nu är du också författare med den här, Vasas flora och fauna, en atlas. Vasas flora och fauna, ni har gett ut 2 album. Släkt med Lotta Svärd och Venetiansk afton. Och jag har förstått att ni också håller på att spela in en 3D-platta just nu. Ja, det stämmer. Den kommer säkert i början av nästa år. Det ser vi fram emot. Och med dig i Vasas flora och fauna så har du också Tina Karkinen och Daniel Ventus. Ja, de stack i morse här. Så. Och lämnade dig här. Ja. Nu är jag ensam här. Kvar. Ensam kvar. Och i programmet så står det att du och jag ska tala om musik, rotlöshet och livet i små städer. Men du kommer från Vasa i Österbotten i Finland. Och där tänkte jag lite det här livet i små städer. Vasa är ju inte en sån liten stad egentligen. Ändå så får jag, när jag läser de här texterna och lyssnar på er musik, så får jag ändå känslan just av små städer. Vad tänker du kring det? Ja, men jag tänker att det är ganska vanligt sådär, att det som kommer liksom tillbaks till mig, eller folk som kommenterar det jag skriver, det märks att tankarna ofta går till glesbygd. Ja. Just, och jag skulle säga att det inte bara mitt fel, för att jag tror att den här tanken om att det som händer utanför storstäderna är glesbygd är ganska dominerande på det viset att det kanske inte finns så mycket, man kanske inte tänker så mycket på mindre städer, och jag märker det själv eftersom jag bor i en storstad, jag bor i Stockholm, att jag har också anammat det där perspektivet liksom när man alltså det är ganska olyckligt faktiskt, det gör lite ont i mig liksom, just när man åker hem till exempel då till Vasa och så ser man någon som håller på med någonting där, kanske något kulturellt eller så där, och så tänker man liksom så där att ja, de kan ju hålla på lite här i Vasa, men det kommer som inte spelar ingen roll liksom, för att ingens blickar är riktade hitåt och så där, och det känns lite sorgligt, för det är ju inte så liksom på riktigt. Alltså folk, de flesta lever ju i mindre städer. Liksom. När man tänker då på att växa upp i mindre städer, eller kanske oavsett var man växer upp, så ofta får jag en bild av att vi kan välja mellan sporten, musiken och kyrkan. Och för dig blev det musiken, delvis i alla fall. Hur blev det så? Jag tror att det var ganska mycket liksom tillfällighet. Jag var inte riktigt bra på fotboll helt enkelt. Jag spelade väldigt mycket fotboll då jag var mindre. Alltså jag sysslade absolut mer med det än med musik. Men sen så blev det liksom någonting att det var den här hardcore straight edge rörelsen som var stark i Umeå, och den påverkade oss så mycket liksom, och det gav ett sammanhang som man blev liksom bekräftad i på något sätt, och man tänkte plötsligt att musiken liksom spelar väldigt stor roll, det var väldigt viktigt liksom vad man sa och vad man hur man var liksom, ens ideal och ens ställningstagande blev väldigt centrala så där, och via det på något vis så kom jag in i musiken igen. Alltså jag hade spelat piano som liten och så där, men
det ledde ingen vart. Sådär, så att det var, sen, jag kom in i musiken igen via det här liksom, mera politiska och sådär. Ja, just det. Du nämner hardcore straight edge-scenen. I början av 90-talet ungefär så var ju den stor i Umeå då, som i Västerbotten, på andra sidan Bottenviken. Men det går ju också, gick då, eller kanske gör fortfarande, färja ja. Mellan Vasa och Umeå. Och på så sätt så kom det också till Vasa. Och jag tänker mycket på straight edge-scenen då. Man kan säga att det är punk. Men det fanns också vissa ideal som du nämnde, veganism, man avstår från alkohol, sex och så vidare. Att det på något sätt kanske också finns en mylla både på den sidan Bottenviken och andra sidan Bottenviken utifrån väckelserörelserna. Ja, jag tror inte att jag är den enda som har dragit de parallellerna heller. Det finns alltså... Frikyrkan och väckelserörelserna har ju varit väldigt starka. Det finns liksom ett bibelbälte i Österbotten också. Liksom. Och kanske någonting med den här liksom... Alltså när jag gick i skola också så var det som folk från frikyrkorna som hade liksom lite... Alltså de överlappade lite varandra. De här, man visste att det fanns vissa sådana här hardcore-band som var pingstvänner eller motsvarande sådär, och de var också kanske då straight edge liksom, och även om man inte själv var liksom en del av det så kände man att det fanns alltså det här att underkasta sig någon slags, vad ska man kalla det, alltså någon slags liksom levnadsval och det här ganska kategoriska tänkande, lite så här svartvita tänkande, så det var starkt där, tror jag. Det tror jag, så tror jag det är i Umeå också, liksom, att det var så. Lennart Persson var en svensk musikjournalist och han sa vid något tillfälle att en låt tar 3 minuter men kan förändra hela livet. För mig har musiken varit väldigt mycket livstolkning och kanske yngre år också identitetsskapande. Vad betyder musiken för dig? Ja, alltså jag tror att när jag var yngre så handlade det ju då mycket om identitetsskapande. Sen när jag blev lite äldre, alltså säga att det var liksom 18, 19, 20, så var det som att det där kanske skulle lite ha liksom fått träda tillbaka till förmån för. Alltså jag skulle vilja kalla det någon slags njutning ändå, liksom. Någon slags, alltså att jag började mera lyssna på sån musik som, där jag upplevde att det fanns liksom någon slags sådär njutning genom en viss sorts ljuv smärta. Liksom. Någon slags, att det som stack till sådär, och att man ville ha den känslan om och om igen. Liksom. Och sen försökte man skriva sån musik själv också. Ja, för det är faktiskt det jag tänker på, att din musik, Vasas flora och fauna, era låtar. Alltså jag ska också säga att boken innehåller alltså 22 låttexter, också 22 andra korta texter om lite allt möjligt och 22 foton från Vasa av din gamla högstadiekompis, förstod jag, Thomas Ekström. Men jag uppfattar er musik och texterna som... alltså jag har suttit och skrattat högt många gånger, men det finns också det där djupa, djupa allvaret. Det där som lite grann också smärtar. Och samtidigt som det smärtar så blir det väldigt stor humor i det hela. Kan du se att det finns humor i det du skriver? Ja, men jag tror ja absolut, alltså, och det har också varit väldigt viktigt för mig alltid, och också alltså den musik jag lyssnar på, så jag lyssnar på ganska mycket på musik som jag tycker är rolig på något sätt, och det är kanske inte så, alltså när jag tänker på alltså det mesta musik som görs är inte rolig liksom, alltså den sysslar inte liksom med
humor som ett element helt enkelt. Alltså det är andra saker som är liksom centrala. Men jag är liksom böjd åt det hållet helt enkelt. Så, absolut. Också i de här texterna som du har skrivit så jag uppfattar att du bjuder ganska mycket på dig själv. Jag tänker på det, i en av texterna så är det ett brev till ledningen för korpfotbollen i Stockholm där du har blivit avstängd efter en match. Orättvist, alltså det var liksom inte, ja, det förklaras där också varför jag inte borde ha blivit avstängd. Liksom. Och sen i en av de allra första texterna så beskriver du också Rapis, Järbyberget, heter det så? Mm. Där har man, vilket man också gjorde där jag växte upp, man har byggt en skidbacke över olika dumpmassor och lite sådär, satt upp en skidlift. Och där jag växte upp så var det en soptipp man liksom snyggade till och satt upp en skidlift och dit ville man ju gärna. Och då har du precis skaffat dig en snowboard och ska åka lite snyggt, stila lite för tjejerna. Och precis när du då, det går inte så bra kan man säga. Nej, det är en lång process där liksom. Ja, precis. Jag kanske var lite övermodig där helt enkelt. Nej, för jag tänker, just i slutet av den här texten så beskriver du när du väl kommer ner för backen där och de här tjejerna står där. Och då avslutar du med, de hade nog inte så höga tankar om mig och inte som man heller. Är det här då, alltså i dåtiden? Ja, men alltså det var så att jag under hela, jag tror att det här liksom är en erfarenhet som många delar, så att man är liksom, kanske lite så där sen i utvecklingen liksom och så där, att man på något vis är länge helt, alltså står utanför den här. Man blir betraktad som ett barn väldigt långt upp i åldrarna. Liksom, så där. Det kan vara en speciell sorts smärta där, att inte få höra till liksom, det liksom, spel som för sig går någon annanstans. Och så där. Och, det här, ja, det lyckades jag liksom stryka under där i snowboardbacken. Och liksom, så. Den här boken heter ju Atlas och en atlas är en samling kartor över världen och här är det världen kring Vasa. Och Vasas flora och fauna, det är samma sak där, en flora eller en fauna, det är ett systematiskt samlande av vilda växtarter inom ett område eller vilda djur inom ett område. Jag är lite nyfiken på vilka vilda djur finns i den här faunan. Vilka är individerna, figurerna, människorna? Ja, det, alltså, jag skulle vilja liksom fundera, för att jag känner liksom en slags sådär strävan av att alltså, begripa mig på till exempel Vasa som en plats som man liksom kanske man skulle gärna systematiskt liksom alltså vilja begripa det på ett, alltså precis som om man gör en flora och fauna över, alltså som växt- och djurriket, så finns det ju någonting tillfredsställande att kunna göra det liksom systematiskt och liksom och att man sen kan beskåda helheten och sådär, men jag har nog inte, alltså det finns en sån strävan, men liksom när man skriver låtar och låttexter så kommer man ju aldrig den ansatsen är ganska fåfäng då, liksom att om det är en verklig flora och fauna man liksom ska skriva, men jag vet inte, de här
figurerna som jag skriver om, de är nog väldigt snarare slumpmässigt urvalda då, liksom. Och ofta är det ju mig själv kanske som jag skriver om. Det är inte så mycket, det blir inte någon stor fauna med det liksom. Ja. Ändå kan man hitta vissa ämnesområden. Kärlek, vuxenblivande kanske, eller åldrande. Politik kanske på ett sätt. Du flyttar ofta. Kan man läsa i en av texterna, jag tänker på alla de här modemen och allt det man samlar på sig och stoppar undan, och så kommer man till ett nytt kontrakt eller en ny lägenhet, och då får man köpa någon ny box eller något så vidare. Men också klass kan jag se. Och en låt, text som jag har fastnat väldigt mycket för, det är ju en invasiv art. Och en invasiv art, det är ju en art som kommer in utifrån, tar över och kanske tar död på det som finns och skapar problem. Vill du berätta om den låten? Ja, men jag kanske utgick från någon sån här känsla som det var en väldigt sån specifik situation liksom, när man upplever att man kommer från, alltså nu ska jag inte säga att det drabbar mig, men det finns liksom en sån här alltså finlandssvenskarna är så där lite grovt uppdelade i sådana som kommer från Helsingfors och sådana som liksom är lite så här lantisar och sådär, och det finns en ganska klar liksom skillnad där, och jag vet att många liksom känner sig underlägsna när man försöker ha att göra med sådana som kommer från Helsingfors och sådär. Och det var det på något sätt jag försökte beskriva den här låten. Men just det här invasiv, alltså det här greppet invasiv art är ju, jag tycker det är spännande liksom, just att vad är det för ordning som rubbas, och man talar om, och alltså det handlar om en flora och fauna som ska bevaras på något sätt, och hur har den ordningen uppstått, och varför vill man ha just den ordningen på den här platsen, och sådana saker tycker jag är intressanta, och kan man också liksom överföra det på någon annan typ av mänsklig verksamhet och liksom, hur fungerar vi liksom som människor när vi vill ha någonting vi vill bevara och sådär. Vasas flora och fauna, Atlas. I inledningsordet så står det också just det här att om man lägger samman allt det här så bildar det en helhet. Tack Mattias Björkas för er musik och era texter och dina texter i denna. Jag rekommenderar alla, det här är en bok att bläddra i och plocka upp gång på gång. Och att samtidigt lyssna på musiken som man läser texterna. Stort tack för att du har varit här på Se människan-scenen idag. Tack så mycket.